Den största innovation vi har sett de senaste 150 åren gällande jobbannonsen är dess transformation från offline till online. Vi är än idag vana vid textbaserade annonser som säger lite om varför man ska jobba hos arbetsgivaren och är dessutom krångliga att söka till. Hela 68% av jobbsökanden har någon gång lämnat en jobbansökan på grund av att det tar för lång tid att ta sig igenom. Det är trots allt kandidatens marknad, men vi kan göra så mycket mer för att ta hänsyn till deras behov. Det här vill vi förändra. Jobilon är ett modernt och heltäckande rekryteringsverktyg som inte bara är superlätt att använda, men som också har ett helt unikt fokus på att skapa nytänkande och attraktiva jobbannonser som bättre når ut till rätt målgrupp. Vi jobbar idag med fantastiska kunder runt om i världen, bland annat arbetsgivare som Scandic Hotels, Schibsted och Åhléns. Vi ser fram emot att träffa dig över en kopp kaffe för att berätta mer om oss och förstås höra mer om er.